The Great Wild som app knyter på något sätt ihop hela jaktupplevelsen för mig. Där jag får in allt från min utrustning och mina prylar till mina senaste jaktupplevelser och gemenskapen med mitt jaktlag och mina vänner. Hunt & Forestry är svensk generalagent och distributör för en rad kvalitetsprodukter inom jakt och fritid. Besök gärna vår hemsida för mer information. Jordells utför kvalitativa tjänster inom anläggningsarbeten, el, tele, fiber och transport. Tracker. Tillsammans upplever vi mer. Genom funktionen grupper kan du förutom hundarna enkelt se dina vänner, pass, rågångar och andra intressanta punkter. Du kan i programmet sända och få meddelanden från dina jaktkamrater. En tyst kommunikation som gör jaktradion i många fall överflödig. Du behöver ingen extra mottagare utan enbart Trackers programvara i din telefon. Fiskegrossisten som säljer unika produkter inom sportfiske. Hitta det du behöver för ett lyckat fiskeäventyr hos oss. Välkommen till Trofédepån, Sveriges största konservatorföretag. Hej och välkomna till Jaktstudion, Bearplays nya satsning under 2018. Ett studieprogram med intressanta gäster, vi kommer visa bilder från jakter och vi har till att börja med bjudit in Ulf Lindroth, Kristoffer Clausen, Leif Fredriksson och givetvis så drar vi nytta av vår alldeles egna Rasmus Boström. Jättespännande tycker vi att få göra det här. Häng med, nu kör vi! Hej och varmt välkomna. Ja, nu är vi igång med Jaktstudion och vi planerar för program varje månad under hela året med aktuella ämnen. Vi har dessutom härliga företag som vi samarbetar med och de kommer dyka upp som gäster i det här programmet och sen så kommer vi ha att de visar nya produkter och snackar jakt. Rasmus, du är såklart med oss. Självklart. Ja.
Vad skulle det annars vara? Du är ju liksom Bearplay. Ja. Du är ju Bearplay. Ja, jag är Bearplay. Då ska vi ha med dig. Helst i alla program. Men vi får se lite vad som passar. Ja, vi får se vad som passar. Men jag kommer att vara med där det är aktuellt i varje fall. Ja, för du har ju en del jakter att hålla i också. Så att att vara aktuella, ja. Det är ju så här att det här första programmet handlar om predatorer med fokus på räv och varg. För under januari så har det jagats varg och det ska vi prata med Lennart Johannesson om alldeles strax. Ja, vad säger du Rasmus när det gäller det här med predatorjakt? Det ligger dig varmt om hjärtat. Ja, det är väl det jag tänker på egentligen större delen av all vaken tid. Det är så? Ja. Och vilka viltarter är det då du tänker på främst när du är ute? Ja, alltså egentligen, jag jagar ju allting från mink till björn kan man säga. Och allt däremellan. Och jag föredrar väl att jaga med hund. Allt utav det egentligen. Så är det. Och du har väl jagat en och annan räv genom åren? Ja, jo då, det är nog inget tvivel om att rävjakten är min absolut största passion eller mitt största intresse utav predatorjakten. Det är så ja. Nu är det så här att förra helgen så var vi på plats på stövar-SM för rävhundar. Och vi livesände under 3 dagar och så här såg det ut i studion och skogarna utanför Skövde. Segrar utav på detta revhästen. Det är ju Malmbäckes Foxy. Med 90 drev, 60 egenskap igår. 90 drev och 60 egenskap idag. Det var väl lite som vi tippade då kanske? Ja, full pott. Full pott. Nu ska vi se om vi kan få Jesper till studion också givetvis och berätta om de här 2 dagarna. Ja, det är otroligt kul. Vi har följt den här hunden nu 2 dagar i skogen och vi har haft en bra känsla hela tiden så att det är jättekul. Ja, nu är vi taggade. Närmar sig nu. Ja, här har vi lite rävtassar och även hartassar här. Så vi får se vad det blir. Vi kan bara gå med lite sakta hit upp, sen tar vi stanna där. Vi kan inte röja oss mer då för att... Ja, mäktig redan. Oj då. Var det så nere? Ja, nu är vi tillbaka i studion Jesper. Ja. Ja, grattis. Tack så mycket. Ja, hur känns det här då? Jo, det är riktigt bra. Ja. Det är kul att ha fått följa med dig också 2 dagar på raken så här. Absolut. Och liksom, det har varit riktigt roligt. Ja, om du berättar lite om gårdagen. Gårdagen började väl bra. Ja. Tog upp brev efter 4 minuter bara. Ja. Och det gick ju 20 minuter sedan grytade och släppte om och tog upp en till. Ja. Vi körde så vi fick första pris på den då. Ja. Nu har vi även Rasmus på väg in här som vill gratulera dig. Ja, man vill ju naturligtvis skaka hand med vinnaren. Tack så mycket. Stort grattis. Tack. Jättekul att se en säker ägare och en bra hundprestation. Det är alltid roligt att följa. Ja, det gick roligt. Det gick bra. Ja, Rasmus, jag tänkte att jag skulle börja med att fråga hur du jagar räv. Stövar och terrier. Det är det som gäller för mig. Inget smygande, vakande? Jag höll på lite med sånt förr. Men alltså jag har 3 stövar i dagens läge. Och en terrier. Så jag klarar mig. Jag tror att vi har bilder ifrån när du är ute och jagar som vi kan titta lite på. Ja. Sagt, stövarjakten det är ju kanske det som... Ja, det är liksom början på allting på något sätt. Här är en sekvens där jag faktiskt hade haft drev på en räv då flera gånger tidigare som hade lurat mig. Eller lurat hunden snarare. Men den här
gången kändes det som att nu ska jag stå vid en bro, här är det precis. Okej. Och ja. Ja. Det gick ju bra. Ja, det gick bra. Och det här var sista gången jag hade den typen av rävdrev i varje fall. Och den sprang iväg långa sträckor den. Men visst är det viktigt där att man vet var man ska stå, vart man placerar sig? Man lär sig den när man är på en mark. Ja, när man är på samma mark under många år så märker man rätt kvickt att vissa ställen, de kommer de på. Även om det är olika rävar och nya generationer så att säga, så är det samma pass som gäller. Som ofta med rovdjuren eller alla djur egentligen. Vi har fler. Här är det lite vinter. Ja, och det här är 200 meter ifrån det största stengrytet som finns i hela området. Och vi har aldrig fått ut någon räv ur det här grytet. Därför gäller det att ställa sig, så när räven kommer och ska till grytet så får man stå där på pass helt enkelt. Men det gick bra. Ja. Skön känsla. Ja, det är en fantastisk känsla när man skjuter en räv på drev. Jagar du oftast på dina egna marker eller blir du bjuden och är hos grannar, eller hur funkar det med det? Ja, alltså nu har ju jag kanske typ 180-200 000 hektar att jaga på som mina hemmamarker då. Så jag klarar mig så att säga. Men självklart åker jag iväg ibland också. Framförallt då när det blir skare hemma eller någonting som gör att man behöver leta sig iväg åt något håll. Vi har fler sekvenser. Ja, det här är ju på hemmamarken och den här korsningen där jag står i nu, den är, ja, de kommer där förbi förr eller senare. Det är en bra korsning. Ja, det är en bra korsning. Härligt. Det är där man ska vara när man släpper på en räv i närheten. Och det är ju det här med placering, alltså du vet ju, du känner till markerna och du vet exakt var du ska ställa dig. För att det är ju lite, när den kommer lite för långt ifrån, när man missar den precis och så. Ja. Men det gäller att vara lite tålmodig också. Ja, självklart. Det är, stövarjakten så är ju tålmodigheten dygd. Det gäller att stå still där och bara vänta ut läget. Hur är det med nya generationens jägare som kommer nu och växer upp? Är det här en jaktform för dem? Eller vi såg ju att det gick bra för Jesper på SM. Men hur känner du av att den nya generationen, vill de jaga räv? Ja, det tror jag. Alltså, kanske den bilden man har av stövarjakt på räv, det är att man ska stå och frysa ihjäl. Men det stämmer ju tack och lov inte. Alltså jag är en extremt dålig passkytt. Jag flyttar mig gärna. Även om jag vet att jag borde stå kvar ibland. Men av de ungdomar som är med så tror jag nog att det passar dem hemskt mycket faktiskt. Att man är med i matchen hela tiden egentligen. Alltså det händer mycket och ja, skulle det fara iväg åt noll, då flyttar man på sig. Vi har fler sekvenser. Ja, det här är ju en sekvens från ett gryt. Räven är ju vid de här stenblocken. Och det här handlar ju egentligen om säkerhet vid jakt då. Och det här är någonting som engagerar mig ganska mycket egentligen. Allt eftersom jag har varit med om personer som jag inte känner eller som inte har varit med på grytjakt tidigare till exempel. Och då ser man ju hur de agerar. Och till exempel det här är ju en sån sekvens som jag tycker är klockren så att säga. Vi var 3 personer som stod där. Och det gäller ju att släppa ut räven. För det första så att inte hunden är med. Och för det andra så att inte man skjuter på några andra människor som är bakom. Och, det är ju det här som är viktigt. Vi ser ju även där på de här bilderna att du jagar ju oftast själv. Ja, det blir så. När man många så får man ju inte stå. Alltså det här säkerheten är jätteviktig. Här kommer räven. Ja, och det står ju en kille bakom räven ifrån mig sett där. Och vi har ju placerat oss på varsin sida om grytet så att säga. Och det här är också otroligt viktigt. Jag har haft en hel del föredrag om rävjakt. Och här ser man ju terriern då. Ja, precis bakom. Så ett av de absolut viktigaste hållpunkterna i livet egentligen är att man skjuter aldrig mot en grytöppning. Nej. För då kan det hända att man får både terrier och räv. Så man måste tänka på att släppa ut räven. Ja. Och så se vart man har sina jaktkamrater. Ja. Och så ska man räkna med att trots att man, som i mitt fall här, jag spårar den räven minst 1 kilometer till det här grytet. Och det var färsk, alltså perfekt nysnö. Och ändå, som det visar sig snart här, så låg det en räv till i grytet där då. Kommer den upp. Och det här är också en regel som man kan säga rätt ofta att är det en räv i grytet så ska man kolla grytet en gång till med en hund. För det
allt för ofta som det ligger en till i redan. Sen kan det ju vara ganska svåra förutsättningar. Jag tänker stora stenblock, tätt med träd. Det är inte bara att få på en smäll heller. Nej, det är det inte. Men man ska väl ha en grundregel också som säger att man ska aldrig chansa egentligen. Nej. Utan skulle det nu vara så att man är osäker på vad man har bakom räven eller att man helt enkelt inte kan skjuta, men då släpper man den här stövaren man har igen. Och så får man en ny chans. Så fortsätter man Det är framförallt inte, det är inte värt att ta några chansningar, utan då är det bättre att släppa iväg räven och få på stövaren igen. Och allt det här kan ju vi följa Rasmus vardag på sajten. Ja. Jag filmar varenda dag jag är ute och jagar, så filmar jag. Och då är det såklart inte bara räv, det är annat också, men just räven ligger det ju varmt om hjärtat. Då. Men det blir ju allting från tjäderjakt till minkjakt. Spännande! Följ Rasmus vardag på bearplay.se alltså då. När vi spånade på den här programserien så var Ulf Lindroth en given gäst. Nu så kunde han tyvärr inte komma ikväll på grund av en resa. Så jag träffade honom innan han drog iväg. Hej! Vi träffar dig så här lite tidigare än programmet ska sändas, för du kunde inte komma till studion. Nej. Du är på väg på resa. Ja. Det är alltid någonting. Det är alltid någonting. Ulf Lindroth, känd som svensk frilansjournalist. Håller på med rävlock, långhållsskytte, kurser. Du gör jättemycket. Kan du berätta lite? Ja, det är väl en liten blandning av grejer som jag tycker är kul själv i första hand. Så att vi skriver lite grann, filmar lite grann, gör lite smått och gott, men den gemensamma nämnaren är väl egentligen att det är sånt som jag tycker är kul själv. Räv, skogsfågel, ripa och långhållsskyttet har ju som blivit en liten grej vid sidan om egentligen, för att jag tycker att det var kul skytteträning. Så att, men det är lite roligt i sig, så jag har fortsatt. Men du driver både ett eget företag med filmer och så jobbar du för Svensk Jakt? Ja, alltså jag har min lilla frilansfirma, så jag är ju inte anställd av Svensk Jakt heller, utan jag frilans åt Svensk Jakt. Och sen så gör jag film tillsammans med en frilansfilmare, så det driver vi liksom som ett separat projekt. Så det har jag inte själv, utan vi jobbar ihop. Och sen så kör jag lite kurser och sånt, det kör jag också i egen regi. Så att, jag har inte varit anställd på ett antal år. Jag har styrt undan från det lite. Jag har försökt göra det. Ja. Det här med jakten då, du är såklart uppvuxen med jakt. Ja, det kom naturligt. Ja. Berätta. Farsan var ju jägare och mycket intresserad, får jag nog säga. Så att när vi var små så följde vi med ut. Vi brukade göra så på helgerna, vet jag. Han hade en stövare, så han brukade ta med, vi var 4 syskon, så han brukade ta med oss ut på helgerna. Så morsan tog sovmorgon, för hon var inte intresserad. Nej. Så att han får ut med oss och släppte stövarna. Så var det väl 1 eller 2 eller 3 som var barnvakter och någon som var minst. Och sen i takt med att vi blev lite äldre så fick vi börja stå med bössan också. De av oss som var äldst. Vad härligt, jag är själv inte uppvuxen med jakt, så jag tycker det är så underbart att höra. Ja, jo, men det var kul. Det var ju inga större resultat på de här jakterna, men vi var ju ut var och varannan helg. Så att jag minns det så väl, för att jag började bli lite less på att inte få stå med bössan, att sitta där och lyssna och titta och så här. Så att jag minns ganska väl vid något tillfälle han undrade om vi skulle ut. Och jag tänkte, nej, varför ska jag det? Och då, jag undrar om han hade tänkt igenom det i förväg, men då frågade han, men du får ju ha bössan. Och det var genialiskt. Ja, det var klart. Sen tog det fart på allvar. Ja. Vad kul. Så att, jag tänkte på, vi har ju olika syn på jakten, men jag tänker nu som uppvuxen med det så, är det olika skillnader på jakt i Sverige? Du har ju varit runt och rest en del. Jo, men det är det väl lite grann kanske. Eller det är ju skillnad naturligtvis, men det beror ju mycket på förutsättningarna och det är väl inte så konstigt egentligen. Men jag är ju lite förtjust i det här när man faktiskt kan få växa upp med jakt, och det är ingen stor grej, utan är man intresserad så kommer man åt jakt och får börja jaga. Att det inte är något gigantiskt projekt att komma åt jaktmarker. Men det kan vara det lilla i vardagen som kan vara... Ja, och jag tror, på ett vis så tror jag väl kanske att många missar det här.
Alltså idag så är det ju sånt väldigt fokus på klövvilt och kanske man ska jaga de häftiga djuren. Det ska vara vildsvin och det ska vara björnar och det ska vara åtminstone dov och älg och kron. Men det finns ju oerhört mycket jakt om man bara går ut och lockar på en järpe eller sitter och vaktar på en bäver eller släpper en stövare efter en hare. Och sånt där. Men det är väl därför jag tror också att du är väldigt omtyckt i branschen, därför att det är många jägare som gillar dina rävlocksfilmer till exempel. Ja. Vad är det mer för filmer du har gjort? Alltså det är rävlock som jag känner att... Ja, rävlocket var ju det som drog igång alltihopa. Och, det var ju och då var det ju lite grann för att, det måste man väl ändå säga att jag var ju ganska mycket först. Alltså det fanns ju, jag har ju sen lärt känna ett par gubbar efterhand som höll på i det tysta. Men de menar ju på att det var så effektivt så de ville inte berätta för folk, för de tänkte det här vill jag ha för mig själv. Ja. Och det var lite synd för dem då, för då kom jag och förstörde det. Så det var ju orättvist. Men annars så var det ju fantastiskt trevlig jaktform som folk nappade på i samband med den första filmen vi gjorde. Och sen har vi fortsatt gjort ett par stycken till. Så de har ju alltid varit poppis. Men sen har vi gjort ripjakt både på hösten och vintern. Och vi har filmat första filmen vi gjorde var faktiskt gåsjakt som jag och Andreas Norin gjorde. Och jag höll på med det ganska mycket tag också. Gåsjakt med bulvaner och lockpiper och liggömstar. Och de här filmerna finns ju att köpa. Ja. Vi kommer se till att alla får veta hur de är, såklart. Ja. Det var de. Nej, men så att det har varit småviltjakter och det har varit fokus har varit på sånt som jag håller på med själv. Så vi har inte köpt några jakter och åkt för att göra någonting som jag inte håller på med, utan vi har filmat sånt som jag själv tycker är kul. Och det gör ju också att det går lite upp och ner. Vissa säsonger, man kan ju inte göra allt alla år. Nej, såklart. Så att det har väl varit så att jag har haft några år då man har kört hårt på gässen. Och sen har det varit rävlock, har ju varit vissa år enormt mycket och andra år nu är det mer så att nu hårdsatsar jag under den bästa tiden på året. Under några år så hårdsatsar jag som hela jäkla säsongen. Och det på ett vis, det är inte riktigt förnuftigt, för det är inte lika bra hela året. Så det har varit lite blandat. Nu har jag ju haft fördelen, jag fick ju jaga ihop med dig förra vintern. Fjällripa uppe ovanför Kiruna. Ja. Och jag såg ju hur duktig du är. Det är otroligt kul att få följa dig. Men du håller ju på med ett annat projekt med Länsstyrelsen också. Ja, Vill du berätta om det? Ja, vi håller... För du skulle precis iväg, tror jag, efter att jag hade varit hos dig så ja, du iväg på det där. Förra våren var ganska intensiv. Det var rätt så mycket på fjället faktiskt, därefter, efter ripjakterna. Och det är ju... rödräven har expanderat i fjällvärlden över tid. Och det kanske har med klimatförändringar att göra. Det har nog rätt så mycket med turismen att göra. Och så kanske det finns ytterligare förklaringar som älgjakter och sånt där, slaktrester. Och det finns många anledningar antagligen att räven har. Och då har den blivit ett stort problem. Så fjällgåsen som en utrotningshotad art mer eller mindre, åtminstone i Skandinavien, den pressas jäkligt hårt av rödräv. Och fjällräven pressas hårt av rödräv. Och den är ju också väldigt illa ute. Så att Länsstyrelsen har lagt in med ett par vårar här nu för att hålla efter rödräv i de viktigaste områdena, så att säga. Så att jag var uppe på våren där och lockjagat räv framförallt. Och då är du ute helt själv? Du bor i tält? Du har med ja, jajamän. Jo, jag har mitt jag drar upp allting på skoten och sen så slår jag ett litet tältläger och så jobbar jag runt några dagar och sen åker jag in. Så det var 4 sådana turer förra våren. Det är väldigt kul, jag följer dig på Instagram och då kan jag ju se hur de här resorna och vad du gör. Ja, det händer ju mer då. Nu har det varit en ganska lugn vinter för jag har suttit med en jäkla massa skrivjobb, men det kommer snart att dra igång. Men det blir en sån tur i år också? Ja, det blir ett par sådana turer. Det blir inte riktigt lika mycket som förra året. För i år ska vi fokusera på fjällgåsområdena och fjällrävsområdena är det meningen att naturbevakarna i Norrbotten kommer att jaga lite räv. Så vi får se hur det funkar. Men det blir, men inte riktigt lika mycket som i fjol. Jag tycker det här är jättespännande, jag följer dig. Sen håller du på med ett ytterligare projekt, förutom allt annat roligt som du gör. Jägarexamens nya. Ja, det kommer ju en bok. Vi är ju lite små hemliga om det, men arbetet pågår och det kommer att bli en ny bok. Så att jag sitter och skriver på den. Men det är ett projekt över tid. Men det är ett stort projekt, det har tagit mycket tid. Så att jag känner väl det att skrivjobb, jag har haft mycket skrivjobb det här sista året. Jag tycker nog att jag hinner ut ganska mycket ändå, men jag inser att när det här jobbet är avslutat, då ska jag ha en säsong där jag får jaga på riktigt. Du får jaga på riktigt, ja. Så det hoppas jag blir typ nästa år. Men jag kan känna att det känns väldigt tryggt och bra att det är du som är med och skriver det här. Jag menar, jag har ju barn som ska ta jägarexamen. De måste ju få lära sig rätt saker, rätt väg. Ja, det genuina. Det blir bra. Du kan vara lugn. Jag kan vara lugn. Ja, men härligt.
Sen tänker jag att nu hade inte du tid att medverka i studion, men vi ska ju sända det här programmet under hela året 2018. Vi kommer följa jakttidtabellen, vi kommer ha intressanta gäster, ämnen. Till hösten kanske skogsfågel eller någonting kan passa? Det skulle du kunna göra. Det är ju en annan... Du kanske har någonting där att tillföra också? Tjäder har ju varit egentligen kanske mitt huvudvilt sedan jag var liten. Så att, det är inte alldeles omöjligt. Att det ska har du en inbjudan? Ja, det låter bra. Så kan vi se vilket datum det blir. Ja, toppen. Jättetack. Jag vill bara avsluta med att fråga, har du ett Bearplay-abonnemang? Men jag har faktiskt fått det. Jag tillhör de bortskämda som har fått det. Bra, för det måste jag se till att alla mina gäster som jag träffar måste ha ett abonnemang. Ja. Tusen tack för att du tog dig tid. Ja, tackar så mycket. Ja, det där var mitt möte med Ulf Lindroth. Nu har vi fått in fler gäster i studion. Jag säger hej och välkommen till Lennart Johannesson. Tack. Du var ju ordförande för Svenska jägarförbundet i Värmland i många år. Vad är det du pysslar med för frågor just nu? Jag har inte riktigt släppt. Jag sitter i Svenska jägarförbundets rovdjursråd och sen är jag också ledamot i viltförvaltningsdelegationen i Värmland. Jag känner så här spontant att är det någon som kan det här med varg så är det ju du. Du är ju given i ett sånt här program när man vill veta lite om varg. Ska vi börja med att prata lite historik de sista 8 åren tillbaka? Ja, alltså vargstammen har ju utvecklats ganska mycket sedan han kom till Värmland här för ungefär 30 år sedan. Det stod ju still ett tag och sen har det gått upp till en 30-tal föryngringar av 2011 till att bli mot 65 parbildningar och liknande i Sverige då, för några år sedan. Sen har det ju faktiskt stabiliserat sig några år. Det har planat ut lite vargstammen i Sverige kan man säga. Det beror ju lite på också att det var ju stopp på vargjakten 2012 till 2014 och 2016. Så man kan väl säga att det är 15 och 17 som har varit mest tryck. Ja, alltså fler har blivit berörda utav vargstammen. Men vi hade ju en rejäl ökning mellan 2006 och 2011. Det var ju egentligen 2010 och 2011 man startade de första riktiga jakterna. Ja, just det. Och vi kallade det studieprincip i de här länen som var berörda. Jag tror det var 9 vargar första 2010 och 6 vargar 2011 och gäller Värmland då. Alltså 27 respektive 20 i Mellansverige. Och sen trodde man ju att det skulle bli en fortsättning på det här, att det kommer till den här förvaltningen som man har kämpat för i lång tid. Och sen hade vi ju egentligen 3 år med ständiga överklagningar och stopp för den jakten. Man ändrade också riktigt i rovdjurspolitiken den 17 augusti 2011. Ja, men det var ju riktig problematik där. Alltså, det var ju ingen som visste vad som gällde till slut. Nej. Men jag tänker, ska vi gå över på det här med spillningsinventeringen på en gång? För det är väl det som är det viktiga nu för att få koll på. Det som är aktuellt just nu är det här med spillningsinventeringen, och det som skiljer sig mot tidigare år är att vi har en sån här översyn på att de här beräkningsfaktorerna stämmer. Och förutom den här ordinarie inventeringen man räknar familjegrupper som sker i princip varje år, så har man nu egentligen en avstämning och räknar i princip alla vargar genom den här spillningsinventeringen för att kolla om den här faktorn 10 som används stämmer. Och det har vi ju jobbat med, för vi ansåg att i vissa perioder, i alla fall innan nutid, så har den här faktorn borde varit högre. Medan vi har en forskare som tycker att en av forskarna förutsäger, som utmärker sig, som tycker att det borde ligga på 8. Och då sänker man ju i princip den officiella vargstammen med 20% utan att det har hänt någon skillnad ute i terrängen. Och nu pågår ju den då. Man startade ju redan i fjol och man fortsätter i år
med den här avstämningen. Mm. Och för tillfället så har man hittat i år då 27,5 föryngringar och 14,5 par då, så vi ligger ju på 42 parbildningar som är hittade hittills. Mm. Och slutresultatet i fjol var ju 74 par i Skandinavien, varav 34 respektive 19 i Sverige då. Mm. Men det var ju i Skandinavien sett så var det 46 familjegrupper och 28 parbildningar. Och det beror ju också på att Norge ökar kraftigt sista Ja, just det. Mm. Och det här är ju koncentrerat fortfarande till Mellansverige. Ja, det är ju den drar ju inte iväg. ett smalt bälte i Mellansverige plus hedmark i Norge. Då. Ja. De här nya besluten som tas då om vart det ska jagas och hur det ska jagas. Är det inte så att man kanske måste se över lite hur de här besluten tas? Ja, det var ju till och med så att förr ville vi ju att man inte skulle ta besluten för sent för den här överklagningsprocessen ja, just det. i sig kunde stoppa jakten. Och sen har vi ju fått den ändringen för något år sedan och då ska man ju ta beslutet innan oktober. Och då å andra sidan så har ju Länsstyrelsen mycket sämre underlag, alltså i förhållande i och med att de går på fjolårets uppgifter. Mm. Så någonting som man borde göra om man ser på Örebro nu och Värmlands del, där man i Värmlands del har fält 2 och sen finns det inga mer varje revir. Det finns andra ställen som man borde vilja jaga på. Då skulle man eventuellt ta ett tidigt beslut om antalet och sen kanske bestämma vilket revir eller jaktområde man ska ha sen ut närmare jakten, alltså i december. Ja, men man kan väl ta, var det inte i Vimyren ett exempel? Som togs i september, 28 september togs beslut och då hade man 6 vargar, det enda som blev aktuellt i Värmland. Sen visade det sig när man kommer ut här på snö i vintern och ser att det finns ju bara 2 vargar. Den familjegrupp som fanns där i fjol finns inte längre. Och det var en var ny eller? Ja. Och det är till och med en ny individ som går från gamla. Och det gör ju att de sköt ju fullt, alltså det som fanns i det reviret första dag. Ja. Och sen har man i hela perioden då konstaterat att det inte finns fler. Och då hade man ju kanske velat ändra eller justera det beslutet lite närmare in på. Skyddsjakt som har pågått i Racken då, ja, just det. Arvika och Fryken. Och där har man ju kanske haft större behov och haft jakt i år. Jag tänker på, det finns alltså färre vargar nu om man ska tro siffrorna. Ja, på skandinavisk basis så är det ju ungefär lika många revir de senaste åren, men det vi ser just i Värmland då, att antalet föryngringar har minskat. Sen har du den här ökningen i Norge och att det finns vargar på andra ställen i landet som gör att totala antalet vargar i Sverige och Skandinavien är ju förmodligen ungefär lika. Men då ser det lite en omfördelning av dem. Och det är liksom inte säkert det är just licensjakter som styr det här. Utan nej. Det är något annat. Nej. Jag tänker också att det är inte helt lätt att jaga varg. Det krävs en hel del av de som är inblandade. Ja, det är ju en lite större räv. Ja. Som är lika skygg när han väl lär sig vad människan är. En sak som vi såg tidigt i jakterna det var att vargarna när de inte hade jagats på fler generationer var ganska lättjagade första dagarna. Men som lär de sig otroligt fort och blir i princip så svåra som man ryktet gav vad gäller varg när man jagar dem på andra ställen i världen. Det vet ju du Rasmus, du har jagat mycket varg och det är inte bara... Ja då, nej, jag är helt enig med det. Det märks tidigt från ena dag till nästa dag egentligen. Andra beteenden och dagaktiva och allting. Och jag tänker folk som är inblandade i jakten också som inte är vana att jaga vargen och det kanske blir snabba beslut och hela den biten. Vart man nu... Vi har ju en organisation som har trimmats i samband med skyddsjakter och liknande och även lojakten är ganska lik. Att i vissa fall man går och spårar, handspårar och sen när vargen börjar gå vid eller lorna vid förskygger och så kör man hundjakt. Och det vi har sett sista åren är att hundjakten har varit otroligt effektiv. Så förberedelserna innan är A och O och sen avgörs ju jakten oftast inom 20 minuter, en halvtimme om man har gjort allt rätt. När man har ringat in den här vargen och vet vart man ska få fatt på den. Men jag tänker också när det gäller som Länsstyrelsen, alltså hur jobbar man vidare nu då med varg? Ja, det som ligger i pipen där kan man säga, det är ju att man har ju jobbat för att få bort de här miniminivåerna per län, utan man försöker få miniminivåer per förvaltningsområde, alltså mellersta. Och det gör ju att får man det rätt så kan man har man inte de här inlåsningseffekterna som de här miniminivåerna förvaltningsnivåer gör per län och att man har det extra hängsler och livrem per län. Så då kan man sätta det på förvaltningsområdet, alltså mellan Sverige plus Västergötland. För vi kan ju vara överens om att viltet ska förvaltas. Alla vilt. Förvaltas och vi borde ha
tidigare och nu haft större hänsyn till både varg och bytesdjur, lika väl som hammar, lodjur och rådjur. Och så tittar vi på Värmlands del så har vi ju på 4-5 år gått ifrån 7000 älgar i avkastning för markägare och arrendatorer till 3000. Så det går ju mer älg åt till vargmat nu än vad vi jägare som äger marken. Och där tycker jag att man behöver ju ändå se över, alltså vilt förvaltas och det måste vara någonting som jägarna verkligen kan sluta upp. Det måste vara något som funkar. Jättetack för att du delar med dig av din kunskap, Lennart. Tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma hit. Då är vi tillbaka i studion och vi har släppt iväg Lennart. Rasmus, nu vill jag veta om din vargjakt. Ja. Du har väl jagat varg? Ja, ganska många år faktiskt. Jag kommer inte ihåg när jag var med på första skyddsjakten. Men det stämmer ju helt korrekt det Lennart sa att första lärdomen egentligen, eller vi drog massor av lärdomar om första vargjakterna där, men det man lärde sig var att från ena dag till nästa dag så ändrade egentligen den flocken beteende totalt, kan man säga. Totalt. Så de betedde sig ju hemskt klantigt, eller vad man ska uttrycka det som dag 1, men dag 2 så gjorde de inte det. Då var de då var de på banan så att säga. Och då hade vi ändå inte skjutit någon varg utan bara jagat dem en dag. Här ser vi lite bilder. Ja, det här är ju från förra årets licensjakt. Och här jagar ni med hundar såklart. Ja, vi jagar faktiskt med lapptyg också en kilometer bort där. Den här vargen kom ju under natten och skulle in i området där vi hade hängt lapptyg då. Men stannade utanför. Och då, därför släpptes det hundar på just den här ensamma vargen då. Och bakspåret är ju ofta ett bra pass. Det är så? Ja, där ska man alltid ha en. Så är det. Och när ni ringar in dem sådär, då antingen lapptyg säger du. Berätta för de som inte riktigt vet hur det funkar. Ja, man kan ju säga som Lennart också sa här, så att den stora grejen egentligen med vargjakten, det är kanske inte jakten som sådan, utan det är ju spårarbetet och förarbetet. Ja. Alltså att man ringar in dem. Man gör ju helt enkelt försöker konstatera exakt, eller mer på kilometern ungefär, vart de är någonstans, den eller de vargarna man jagar då. Och vill man, är det en ensam individ, då brukar man sällan använda lapptyg. Men det är om det är flera individer. Och det är ju egentligen bara ett snöre med röda flaggor på. Som det sitter knappt, inte riktigt en meter emellan flaggorna då. Sitter på vilken höjd? Ögonhöjd på vargen. Och det här får man ju justera till då så att det stämmer om det är hård snö eller lös snö. Det måste alltid sitta i ögonhöjd på vargen i varje fall. Även i diken och sånt är extremt viktigt. Så inte de går över eller hoppar. Just det. De kan hoppa över eller under så att säga. Här har vi ju en härlig sekvens. Alltså, ja, här är vi ju precis. Är det inte typiskt? Jo, det här är jakt. Här har vi ju alltså konstaterat att vi har spår, men vi har inte konstaterat exakt vart vargen är. Och helt plötsligt står den där framför oss bara. Den här vargen hade ju skabb, ska tilläggas. Den mådde inte så där jättebra. Vi sköt den sen. Men den betedde sig ju som en normal varg i det här fallet. Då. Så den går runt och den går så nära jägarna alltså? Ja. Alltså
De är normalt fräcka kan man ju kalla det, eller ganska orädda när de har kontroll på läget. Och fram till vi såg vargen där så hade den fullständig kontroll på läget. Kan man säga. Och visst är det så att de här sekvenserna finns ju i vargjaktsfilmerna 1 och 2 som finns här på Bearplay. Ja, det är och mycket mer. Det är mycket mer. Och sen har det ju, vi ska se, vi har lite mer bilder här. Ja. Just det, vad är det här? Ja, det här är ju ytterligare, alltså en ensam varg som vi spårar i Brattforsreviret som det hette då. Här har vi alltså stött vargen och släppt hundar på. Och det gör man ju ganska ofta, att man, är det mycket spår så stöter man först då, går till man ser att vargen är uppe och sen släpper man hundar. Och här åker en av oss då helt rätt då, så kommer den tillbaks till upptagsplatsen faktiskt. Så den här skjuts ju 100 meter ifrån upptaget, eller där vi fick igång vargen så att säga. Ja, det är klart. Ja, härliga bilder. Och så är det mer material på gång. Ni har varit ute i år? Ja, självklart. Självklart, ja. Vi sitter och kollar på materialen nu, får vi se vad det blir utav det. Om vi är nöjda nog för att ge ut någonting, det är inte riktigt bestämt än. Nej, men vi suger lite på karamellen. Ja. Sen vet ju jag att när det gäller rovdjursjakt så är ju du tänker väldigt mycket på det här med säkerhet. Vi pratade om det förut på rävbilderna. Ja. Och du har ju en del tips på hur man kan bete sig och hur man kan träna realistiskt skytte och så. Det finns ytterligare något? Jo, det hela utmynnar egentligen i någonting som vi körde ett test förra året då, som kallas Bearskin Academy då. Och det är ju 3 dagar ungefär då, eller vi börjar sent på eftermiddagen en fredag och sen så kör vi lördag söndag då. Och det är 3 riktigt späckade dagar med föreläsningar utav mig, mycket videosekvenser men också mycket praktiskt skytte, både kula och hagel. Och då kör vi, med kula kör vi allt ifrån att vi skjuter snabbt på bara alltså en halv meter ibland. Ja, för att verkligen träna in realistiskt. Till viss typ av långhållsskytte. Och sen skjuter vi en del hagel också på lite mer realistiska former än vad man normalt gör tycker jag. Och då är det så att den här Bearskin Academy, en 3-dagars kurs, förra året blev det succé så att nu har vi precis, man kan alltså gå in på bearskin.se och redan nu läsa mer och boka sig på den här kursen som alltså går av stapeln 3-5 maj. Bearskin.se. Ja, och det här är ju ett bra tillfälle om man vill hänga med dig en helg. Eller hur? Det är det också. Ja. Absolut. Vi ska knyta ihop den här sändningen och titta lite på tittarfilmer. Det är nämligen så att ni där hemma har möjligheten att bidra med era jaktsekvenser, unika möten med djur eller vad det nu är. Här har vi fått in i veckan. Det är ju från när vi var på Stövar-SM, berättar Rasmus. Kommer den här lugnt eller är den stressad? Ja, helt fantastiskt. Just här, alltså som många rävar så gillar den ju naturligtvis inte att exponera sig helt öppet då. Men den byter väl område där och far över en åker. Men den kommer ju stanna till här alldeles snart. Ja, jag tror inte det är med på bilden här utan men den kommer stanna till där och det ser fantastiskt bra ut. Ja, det är en fantastisk sekvens. Och det här var ju en annan grej som en kille skickade i helgen då när vi var på räv-SM. Och då är det ju alltså 2 vargar som jagar en räv. Bilderna är från Värmland. Och, unika bilder. Ja. Det är ju fantastiskt att få uppleva och se en sån här grej tycker jag. Och då är det så här att om ni vill vara med och ha möjligheten att få era bilder visade så kan ni lägga upp dem på Instagram med #jaktstudion. Men det går givetvis att mejla också på live@bearplay.se. Men Instagram vill vi helst ha dem på. Och priserna, bland annat produkter från Smäll, lockmedel för olika viltarter. Men även Bearplay-abonnemang. Man får en kod och så kan man kika på Bearplay och har tillgång till alla filmer, serier, allting som vi gör. Ja. #jaktstudion. Glöm nu inte det, för det är det som är det viktiga. Vi tänker följa Instagram extra noga nu för att hålla koll på era film. Och det är alltså inte bara jakt, utan det här är möten med djur eller andra speciella sekvenser som ni kommer över.
#jaktstudion. Och för er som hellre vill mejla så går det bra på live@bearplay.se. Då får vi in det i mejlen också. Jag kan säga att mejlen, där vill vi även ha in andra saker. Ris, ros, frågor till oss, frågor till Rasmus, frågor till kommande gäster. Allt som ni känner att ni vill dela med er av så tar vi gärna det på mejlen också. Då är det så att i nästa program så kommer ni bland annat att få möta Per Bula Kristoffersson. Han är eftersöksjägare på heltid. Här ser ni bilder från ett av hans uppdrag. Här krävs det ju väldigt bra hundar. Ja. Men Bula är duktig också. Ja. Så han gör det ju på professionell basis. Otroligt duktig. Och han kommer ju att komma hit till studion och vi har även bjudit in Jessica Larsson från Svenska Jägarförbundet som bidrar med sin kunskap. Och nästa jaktstudion har vi den 22 mars. Och då är ämnet jakthundar framför allt. Och Rasmus, kommer du att komma förbi med alla dina 7 hundar? Då blir det ganska fullt där i studion. Ja, men det är fullt möjligt att jag Eller gör är det 7? Hur många är det egentligen? Ja, det är det kring. Ja, det är det. Jo då, det är det. Nej, men jag kommer nog ta med lite hundar och vara med här i varje fall. Ja, absolut. Ja, jättekul. Och så vet vi att några av er ska ju ut och jaga lodjur nu. Lodjursjakten startar ju 1 mars. Du kommer ju också jaga lodjur. Garanterat, ja. Garanterat, för det hänger ju ihop med din vardag. Ja. Ja, då var vi där igen. Och det hoppas vi kunna rapportera om. Och nu tappar jag den här lilla grejen här. Det hoppas vi kunna rapportera om i vår nästa sändning den 22 mars. Då säger vi tack. Grymt kul att ni ville titta. Följ Bearplay på Facebook och Instagram. Och så glömmer ni inte den här hashtaggen jaktstudion. Ja. Hej då! Hej då! The Great Wild som app knyter på något sätt ihop hela jaktupplevelsen för mig. Där jag får in allt från min utrustning och mina prylar till mina senaste jaktupplevelser och gemenskapen med mitt jaktlag och mina vänner. MM Hunt and Forestry är svensk generalagent och distributör för en rad kvalitetsprodukter inom jakt och fritid. Besök gärna vår hemsida för mer information. Jordells utför kvalitativa tjänster inom anläggningsarbeten, el, tele, fiber och transport.
Tracker. Tillsammans upplever vi mer. Genom funktionen Grupper kan du förutom hundarna enkelt se dina vänner, pass, rågångar och andra intressanta punkter. Du kan i programmet sända och få meddelanden från dina jaktkamrater. En tyst kommunikation som gör jaktradion i många fall överflödig. Du behöver ingen extra mottagare utan enbart Trackers programvara i din telefon. Fiskegrossisten som säljer unika produkter inom sportfiske. Hitta det du behöver för ett lyckat fiskeäventyr hos oss. Välkommen till Trofédepån, Sveriges största konservatorföretag.